trevligt och finns på med folk här. Och även om det inte skulle finnas folk så är det trevligt. Det finns en, ja, det är en film som heter Allra käraste syster som är Astrid Lindgrens. Den är denna inspirerad från, jag är väldigt nostalgisk ända in i själen, tror jag. Och det är nog den här också, fast ändå den är som den är på tal om sig själv. Oh.
under.